Så. Mm. Och nu sitter vi vid Älvdalens kant i alla fall då. Visst är det fantastiskt. Trevligt. Vilken kväll. Sländer, vi har nattsländer, gulforsländer, rödströmsländer, brunforsländer. Det är helt otroligt. Lite synd på vattennivån, men... Ja. Hur många år har du varit här och fiskat egentligen? Jag har nog fiskat här i 27 år. Jag har fiskat här, ja. Så var det farsan som... Introducerat till flugfiske eller? Nej. Det var... Ja, min farfar drog in mig i fisket, men han var ingen flugfiskare utan... Jag började fiska när jag var typ 3 år och sen... Man har hållit på med allt det här tråkiga och börjat se folk ute med flugspö och sådär så att... Då började man och då var man väl kanske en 16 år sådär som man... Var till Tysklins i Insjön och köpte sitt första flugspö, Daiwa. Också haft ett Daiwa. Svart skumgummi handtag och vinröd klinga och en lina som mer påminner om en tvättlina. Men jag tog min första öring på det och satt den där. Och en god vän till mig som tyvärr inte lever längre, Stig Engström. Det är många som känner han och det var han som lärde mig dina flugor. Mm. Vad var första flugan du bandade? Tror det ej. Jag är ju en inpräglad torrflugefiskare, men den första flugan jag bandade var en strömsländernymf. Och naturligtvis så hade man ju Lennart Bergqvist boken. Gick efter. Jag band 200 stycken strömsländer ungefär. Det var det första jag gjorde. 200 stycken ja, också? Samma, för jag skulle lära mig att binda thorax och alltihop det här. De första var väl inte så jättevackra, men till slut så fick jag till dem och... Jag tror jag använde 2 stycken av det. Ja, det är fantastiskt. Sen vart det mycket nattsländor och dagsländor och allt det här. Numera så är det ju enbart och ja, inom torrflugfisket så jag räknar även kläckarna dit. Jag binder väldigt, väldigt mycket kläckar. Jag tycker att de största fiskarna jag får med på kläckarna. Mm. Helt. Vilken är den största inspirationskällan då, om man säger, för flugbindare? Det finns alltså, i början då var det ju naturligtvis Lennart Bergqvist. Det var ju så för alla, det är inget snack om det, helt klart. Sen har man ju sett många duktiga flugbindare och sådär genom tiderna, men jag är ju en sån där som försöker och hitta på mycket tog själv och man ser andra i några bunderflugor och så utgår lite från det också och plocka lite idéer här och där. En som jag dyrkar väldigt mycket, det är Roman Moser. Hans fisketeknik och hans flugor, det var väl det som gick hett i början av 90-talet. Ja, jo. Det är väl det som jag tar väldigt mycket ifrån. Mm. Riktigt duktig flugbindare och flugfiskare och då är det fiskeflugor då, naturligtvis. Mm. Den realistiska flugan som är idag, det är många bra, men i Sverige så, ja, jag tycker nog snudd på att Marcus Hoffman, han är nog snudd på världsklass. Mm. Jag tycker han är fenomenal, så har vi Leif. Han är också väldigt duktig. Den Holm, va? Mm. Det är världsklass på båda de killarna när det gäller realistiska flugor. Men fiskeflugor kan de naturligtvis också binda, men det finns många duktiga flugor. I Sverige och det är jättekul. Jag tycker det har gått uppåt. Det har blivit en sving på flugbindningen. Absolut. Ja. Så att, det är halva grejen tycker jag faktiskt just då. Ja, det är snudd på hela grejen. Mm. Ja, nu gör jag väl lite. Men just att få till de här flugorna, du sitter och studerar insekterna, du presenterar din fluga och du får fisk på den. Mm. Det är ju fantastiskt. Okay. Ja.
Det man kan ryser när man pratar om det. Men det är ju så, man sitter man och man får flugor av folk och sånt där, men det tar emot att använda andras flugor. Ja, men det gör ju lite så. Nu går upp en och bakar där. Jävlar. 5 meter ut. Ja, du ser. Vad fint du har. Favoritvatten då? Favoritvatten. Törs jag säga det? Älvdalen. Nej, det är... Alltså, Älvdalen är fantastiskt trevligt. Med rätt nivå så här. Jag kan ju säga att det här är mitt hemmavatten. Jag bor bara 12 mil härifrån, så jag kan åka hit dagsturer. Då när jag träffade dig här första gången, då var jag hit över 2-3 timmar bara, så åkte jag hem igen. Grummade där och jobbade natt och jag skulle inte ut och fiska, men jag slängde bin och drog hit snabbända. Kom hem och vaknade, så visste inget. Hej, hej gumman. Ja, men så det är jättebra. Man kan göra lite sådär. Men favoritvatten, jag älskar att vara i Norge. Jag har fiskat många år hos Lars-Åke och Jennifer i Strömmen. Och där har jag lärt mig väldigt mycket. Det är jättefint vatten och stor fisk där. Det var ju mitt favoritvatten då. Och det är väl, det hör till ett av favoritvatten. Det är väldigt trevligt där. Men, som sagt, Norge, och där har jag några smultronställen som jag nog inte vill berätta. Det är inte meningen. Ja, men om man vill ha mycket harr, framförallt harr, så är ju Brommaälven är ju fantastisk. Sen har vi faktiskt ett litet flöde som heter... Det är otroligt mysigt att gå där och peta i den lilla och där finns det stor harr, fin öring och sik. Ortsborna där pratar om att de går på våren med långspö och harrar upp på 3 kilo. Oj. Ja, då går upp och vakar igen. Ja, här sitter vi. Hur svårt kan det vara? Nej, så att det kan jag varmt rekommendera. Det är otroligt fint där. Rena är ju också en sån där älv som många åker till. Är väldigt stor fin fisk där. Men jag tycker inte om den för att jag vill gärna kunna bada med på fisken och smyga och köra lite upp som fisk och sådär. Det är lite svårt i Rena. Den dyker ner direkt vid stranden. Så du kan bara gå ett par meter ut och så blir det tvärdjupt. Men de går ju in väldigt nära landfisken. Så det är lite specialkastning sådär så går det ju. Men jag vill gärna kunna ha lite större yta att presentera och smyga lite sådär. Sen har vi ett ställe till som jag ska nämna. Det är ett riktigt smultronställe. Nu har jag nämnt det. Det kommer en Gullforsland också. Och där är mycket här över 50 cm. Och det fångas kan säga, nästan varje år öringar på 2-3 kilo på 12 flugare. Ganska kort ström. Favoritmönster då? Fungerar, om man säger så. Som en gudforskande till lyften. Det är ingenting fungerar. Alltså en liten kläckare är ju alltid bra. Det funkar alltid. Och här i älven, jag vet att herr Larsson inte blir glad när jag nämner det här, men en pinkhammer är jävligt bra. Det är en fisk man heter. Det är en rosa linje, bara en klinkhammer med rosa linje och trökbjörn solid. Och gud och lite bysverken, den suger upp fisk. Sen när de små bajetisen och strömsländorna kläcker så är ju min lilla enkla variant i militär, den är ju sjukt bra. Den, då behöver vi inte ha någon mer avancerad slända utan så får den mer bajetisen. Men ska du bara försöka locka upp en fisk och du är i vak, så då, ja, någon variant att kläcka brukar funka. Jag vill inte säga så tråkigt som superpuppar fast den är så jävla bra, men det är också en sån där magneten, den är så tråkig.
Men det är en riktig mun faktiskt. Jag lär mig att bra. Så med, man kan säga, när du tappar inspiration för att binda, vad binder du då? När du har ruttnat på att sitta där och knåpa allt annat. Känner du för att nej, nu vill jag binda något roligt. Vad binder du då? Det tråkiga är att jag ruttnar aldrig. Och, men det finns såna här dagar. Man ska göra den enklaste fluga och likförbannat så går det inte. Nej. Du har ju stött på det där. Oh ja. Och då gör jag som många andra kanske gör också. Jag tippar upp ett glas rödvin och sitter och funderar över livet. En timme. Sen kan det gå bra. Ja, då är det överjäkligt. Nu vakar jag inte. Du fiskar. Känns som det nästan. Nej, men det är såna där dagar som man känner att det går inte. Man sätter sig, man känner sig motiverad att binda. Men så sätter man i krok istället och det går bara käpprätt åt pipsvängen. Då går jag där på ingen idé. Ja. Nej, det finns såna dagar. Du har säkert stött på dem där. När kom du i kontakt med Lasses aska för första gången? Ja, Lasses fantastiska askar. Kan det vara 5, 6, 7 år kanske? På någon mässa eller? Ja, på mässa. Och började prata med han och otroligt trevlig karl. Och frun hans är minst lika trevlig. Oh ja. Ja. Nej, det är fantastiskt. Och varje gång jag kommer och på någon mässa någonting och ser Lasse, då kommer han springande med öppna nävar och frugan ska ju alltid ha en kram. Ja, det är härligt. Mm. Och vi börjar alltid prata. En annan är också som en jävla trämax. Så att, vi pratar tekniker och allting. Han är ja, mycket trevlig man. Och sen här då som Jaldon, när vi har den här berömda Kane-träffen, så brukar det vara lite aktion på de här askarna. Ja. Man brukar skänka askar varenda år. Och så blir det lite trevliga frugor och sådär i dem. Så det, jag köper några som är där. Och alltid när jag stöter på Lasse så står man och smeker de där askarna. De är så mjuka och sköna att ta på. De är vackra. Ja, och det ryker med någon då och då. Oh ja, jag kan nog inte låta bli. Jag tror varenda mässa var på att jag var tvungen att köpa en. Och det bästa av allt är att de väger ju ingenting. Nej. Så man kan ju ha fulla västen utan att känna att man har dem. Ja. Fantastiskt. Nej, jag dyrkar Lasse. De har ju varit upp hit i många år och fiskat. Mm. Så jag har sagt åt han, kom upp så fiskar vi ihop. Men nu kunde han inte. Nej, jag pratade med han också. Ja. De skulle någon annanstans. Så det vore jätteskoj att fiska lite med han och sitta djur på stranden. Alltså det är otroligt inspirerande och kul och... Ja, jag vet inte vad jag ska hitta på, men att ha en sån konstnär, allkonstnär. Ja, lite eldsjäl i det där. Ja, han är fantastisk. Jag kan bara säga det, han är fantastisk. Hur? Oh, ja. Fiske går före allt. Det vet jag hemma, eller hur hemma vet det. Det är många gånger som man har fått nästan tagit med sig väska. Ja, jag har fått tagga ner lite. Ja. Jo, men det är så när man får lite små barn och sådär, och lite mysigt. Men de få timmar man kommer ut så njuter man ännu mer. Jag sa ju då till min nuvarande att nu var ihop ett antal år och när vi träffades första gången så sa jag så här att som du vet så fiskar jag väldigt mycket. Ja, det gör inget. Du får fiska hur mycket du vill. Det tog ett halvår i alla fall. Sen så började det komma fram de trevliga orden. Men ja, hon är väldigt tålig. Men man måste ge dem någon viss morot också. Och så där, och skicka dem utomlands eller någonting så att de får lite av kakan. Så det löser sig alltid. Men det
tungt ibland. Oh ja. Man vill ju fiska mer än vad man får många gånger. Mm. Men det gäller att välja ut de här fina stunderna och vatten och allting som man får verkligen njuta när man kommer ut. Oh ja. Ja, det är ju så. Som här vi sitter nu. Jag njuter och fruktansvärt. Jag menar förr när man började flugfiska då man hann inte mer än ute i bilen som valarna på. Man tacklar ju för fan hemma nästan. Ja. Nu kan jag bara sitta och titta på bak och njuta. Ja, går upp en. Nej, så att det har blivit något helt annat. Och det är det här som är livskvalitet. Bara sitta och titta på den. Finns det något näsan på det här? Här uppe. Här. Det där. Stor rackare. Din den där CDC-varianten. Vill du fiska nu så jag tog min traditionell enligt mig, alltså jättetradition för mig är nu det är här på den här campingen. Innan frukost går jag ner på en halv. Så en halv text i morse, då hade jag Kingsbett stod här. Jag tog pipan och gick ner och satt mig på bänken längst ner. Bakade en fisk. Typ 20 meter ut, när ut flugan, pang, den här. Klart, gick jag tillbaks. Ja, så. Det gör jag varenda gång jag inte, när jag bor här. Ibland blir det fina öringar också, framförallt här. Det är lite kul. Mm. Framförallt, du ser den där björken som hänger ut där. Mm. Det är ett kanonställe. Med mindre vatten, då står det alltid en fin öring. På morgonen när alla sover. Förra året på kängträffen här så gick jag ner med spöt. Jag hade bara en fluga på. Kommer ner där. Står där så här. 28 hektar. Och det går liksom en bakström bakom det där trädet. Så det är svårt att lägga ut. Och han står ju naturligtvis i det. Man måste fiska uppifrån och ner. Och liksom vinkla ut. Jag gjorde säkert 30 kast. Nej. Han gick upp och vakade. Vart inte skrämd. Så ser jag min kompis komma ner. Så jag ropar på. Kom igen med västen. Han bara gjorde så här. Jaha. Nej, jag gjorde ett kast. Det måste komma. Då löper han. Yes! Men efter ett tag så skämt. Men jag lurar inte. Att den som ger sig. Så är kul. Men, ja, 15 år sedan jag kom ner vägen på campingen. September dag och solen var precis på väg. Dimman låg tät. På andra sidan här står en öring så här bara head and tail hela tiden. Det var två stycken som stod och tittade. Den uppskattade 3 kilo. Hela rygg och allting. Hela tiden. Bara stod så här. Mm-hmm. Vilken syn. Stod och tittade. Den har en timme på. Bara njuta sånt. Alltså det var romantiskt. Ett dimma ligger väl där. Solen kommer fram. Minnesbilder. Det är, ja, precis. Det glömmer aldrig.